Nej men hej gott folk och välkomna till Allbåge-bloggen här på na.se. Och det som ni hörde var signaturmelodin för Turk-TV som vi presenterar härifrån Antalya, rum 2201 på Limak Lara Hotel, här precis vid Medelhavets strand. Och till min hjälp har jag min sidekick Peter Rosen Rosendahl här. Hallå, hallå. Välkommen, välkommen ska han vara. Tackar. Ja. Allt bra annars här? Allt bra, kanonhotell, fina planer, ja, maten, underbar. Mm. Du kom just tillbaka från ett turkiskt bad, du känner dig som född på nytt kanske? Ja, faktiskt fantastisk upplevelse, aldrig provat detta men kommer nog köra turkiskt bad varenda dag tills vi åker hem. Ja, det är underbart, det är underbart. Som sagt, på bloggen så bjuder jag på lite så här... inside information kan man säga om vad som händer i fotbollslivet som ÖSK-spelare. Och ja, man kan väl säga som så att hotelldöden börjar sakta ligga smyga sig på här. Och det är väl kanske därför som den här idén skapades, alltså Turk-TV. Så hotelldöden är inte något dåligt, det skapar idéer. Som sagt, dödtid finns det ganska gott om här. Så ja, det är väl dödtiden som är största sponsorn till Turk-TV här. Men nu till senaste nytt här då. Signaturmelodi. Vad har vi för signaturmelodi på den? Här ska vi se. Rosa. Nyheterna. Ja, det var signaturmelodin för nyheterna här. Och de lyder som följande. Stålis tränar på gymmet. Idag sågs han på gymmet köra ett väldigt svettigt cykelpass. Virtanen har idag spelat tennis mot Per Johansson. Hur det gick i matchen är oklart. Men enligt rykten så slog Per in... flertalet bollar in till grannhotellet och det var låst in dit så jag tror matchen fick avbrytas. Rosen, Mackan och Erik, som sagt, som vi redan varit inne på, har precis återvänt från det turkiska badet. Där de har inoljat sig varandra i turkiska oljor. Mycket trevligt. Landslagsmännen är äntligen borta ifrån hotellet. Underbart. Stort problem här i rum 2201. Det är slut på Californication-avsnitt här. Hur ska det gå till? Jag vet inte. Det känns hemskt. Inkilningen. Vi har ganska många nya spelare i år. Och hur ska det gå med den är oklart. Frågetecken. Ett möte hölls igår. Och det är i planeringsstadiet. Något kommer hända. Vi återkommer. Sen, ny match är inlagd. Det är den 23 januari här strax innan vi åker hem. Så kommer vi möta Red Bull Leipzig från den tyska tredje Bundesliga är det väl. Men kvaliteten ska vara hög då. Red Bull satsar otroligt på detta laget och har varit in flera gamla stora namn. Bland annat så ryktas det om att Oliver Kahns kusin Bernd Kahn ska dyka upp som målvakt. Det är bara rykte, vi vet inte. Men ja, Rosen, programmet är slut för idag. Har du något du vill tillägga? Nej, jag tycker det var en bra inledning på första avsnittet på Turk-TV. Hoppas på en bra fortsättning på detta program. Ja, det gör vi. Och vi avslutar här med ytterligare lite härlig musik med Örebroanknytning. Högsta klass. Tack så mycket. Turk-TV är slut för idag.